stänger telefonslussen, men du behåller din plats framför radioapparaten. Så fortsätt lyssna på Flönno i P4. Leddes av. Det är så att hon och hennes man
på Håkan Skoglund. De gör ekologiska kläder. De har en egen kollektion babykläder. Så att det var där vi liksom snodde den ifrån. Vad lämpligt idag då. Ja, men visst. Och sen brors med det kungliga sigillet. Ja. Hon utnämndes ju till hovdansare 1990. Absolut. Ja. Det här syns osken. Och du är med en vandrare. Kan du gissa vad det var då? Det är väl ur... Kan det vara nötknäpparsviten? Ja, det är lite olika där. Det är flera olika toaletter där. Ja, det är galet. Precis. Det är viktigt. Jag känner inte till andra, men det är någonting med det. Ja, den vita fjärden var... Det var nötter där, så är det nötknäpparsviten. Ja, men det är helt rätt. Svansjön var den vita fjärden från. Ja, nötterna var från nötknäpparen och den förtrollade slämman från Lossan. Så vi har flera stycken. Ja. Sen hade vi ett gammalt diplomatpass som var giltigt i Colombia. Ja. Hennes pappa var diplomat i Bogotá. Och där föddes också Anneli Alvarko. Ja. Sverige som bara 4-åring tror jag. Oj, sånt. Och så en biljett till Grammysgalan. Ja. Hon delade ut pris, årets klassiska, på galan. Just det, bara för några dagar sedan, eller någon vecka sedan var det ju. Det stämmer, ja. Och sen vit tygbit, tyll tygbit. Det är ju kläderna du har när du dansar. Ja, men det är det man brukar associera vitt tyll till ballett så där bara i största allmänhet. Jag vet inte, det är väl Svansjön som är boven kanske? Ja. Det skulle jag tro. Ja. De här korta kjolarna. Ja, precis. Ja. Och sen hade vi de där benvärmarna som du tog på. Och sidenbanden som man knyter balettmärkonskap med. Så. Och så småkakorna med gatfyllning. Det var vi väldigt nöjda med. Det är inte de som heter Singoalla. Utan de som heter Ballerina. Det var nästan i På spåret klassen. Ja, sen hade vi ett foto från Bolshoi-balletten i Moskva. Ja. Hon är enligt uppgift den enda svenska som har dansat där. Ja, jag tror det. Och efter det så fick hon den allra finaste titeln Prima Ballerina Assoluta efter det.